avsnittet kanske kommer bli lite jobbigt. Vart ska du imorgon, Estelle? Hela. Men vart ska du imorgon? Imorgon är jag åka pig. Ska du åka flygplan? Vart då? Jag åker Oma Oppa. Ja. Nu ska vi gå och handla lite inför resan. Välj vad du vill ha för barnmatsburk till flyget och vad du vill ha för godis. Här har vi godis. Där. Här är godis. Vad vill du ha för godis? Den sån. Hej Loppa. Ja, som sagt så ska barn... Loppa. Men vi har ju faktiskt redan startat programmet, så vi har redan sagt det. Det är till Oma Oppa. Ja, imorgon så ska ni åka till Oma Oppa. Så imorgon så åker de till Tyskland. Och som jag har nämnt tidigare så är jag inte säker om jag ska följa med. Min resa är bokad den 22 december. Du gjorde illa foten. För när vi bokade resan så såg ju mitt och Viktors relation lite annorlunda ut. Så det är därför jag är lite osäker nu ifall jag ska följa med eller inte. Men ja, de åker imorgon och jag tycker det är skitjobbigt. Jag har inte ens pallat packa för dem. Jag har inte ens orkat packa den, för jag tycker att det är lite jobbigt. Men så nu har jag lagt fram allting som jag ska packa ner, så jag ska upp på vinden nu och hämta en liten resväska. Så här har ni en varsin godispåse. Ja, du har gett din napp till tomten, men den där nappen är till Leon. Där är nappar till Leon. Sen har de smoothiesar och matsmoothies och smoothies och mat. Det här är jag. Vad är det här då, Stelly? Det här är ett paket. Ja, det är ett paket som du ska få öppna. En till dig och en till Leon på flygplanet. Lite vatten, lite våtservetter till ansikte, pass. Sen som sagt lite kläder. Ska du få åka till Oma Oppa? Är du glad? Vad roligt. Vad? Nej. Usch, alltså det här var verkligen jobbigare än vad jag trodde att vara utan barnen. Alltså nu har jag varit utan barnen i 3 dagar. Det är fruktansvärt. Alltså jag ska utan dem. Om jag inte åker nu i 3 veckor. Och jag tycker 3 dagar, då har jag redan gråtit skvätt varje dag. Så att, hur klarar man det här? Ja, jag vet inte. Men vi får se. Men nu känns det som att jag kanske inte ens kan åka till Tyskland. För att jag har varit på ett riktigt viktigt möte som kommer innebära väldigt mycket tid. Krävande tid. Jag kan avslöja vad det är nästa vecka. Kanske. Men jag tror att jag kan göra det. Men just nu är det fortfarande ganska nytt och väldigt hemligt. Men ja, jag ska försöka ringa barnen lite senare på Skype. Annars så pratar jag med dem imorgon, så får ni hänga med på Skype-mötet. Men räkna med att det kan komma en tår från min sida. Men vi syns sen när jag pratar med dem. Nu har det gått 4 dagar sedan de drog. Och dagarna har gått så långsamt. Alltså på riktigt så känns det som att barnen har varit borta i kanske 2 veckor. Men det är 4 dagar. Men jag har inte pratat med dem på Skype nu på 2 dagar. Så jag tänkte att jag ringer dem. Och skypa lite. Tycker det är så jobbigt. Särskilt att se Leon nu, och när han blev så ledsen när han såg mig. Ja, men det var allting jag hade för den här veckan. Till nästa vecka så får jag se vad det kommer handla om. Ni kanske får följa med hur mitt liv ser ut nu utan barn. Jag fick jätteont i hjärtat. Ja,
Tack för att ni kollade och glöm inte att prenumerera på familjevecka för vecka. Så får ni ha det så bra, så ses vi nästa vecka igen. Hej då!